Lars-Åke, det är min nya kille. Lars-Åke, han är från Köping, är han. Han är snäll och generös och... Knackade bank på dörren. Är du vaken? Nej, jag sover när jag skulle. Ja, jag förstår det. Jag har lite fika med mig här. Tänkte jag skulle balla upp lite grann här. Lång drink. Det är vart lika mycket. Så. Ställ den där som depå där. Så då, ja. Du får ta vilken du vill. Jaha, tog hon där. Jag heter Lars-Åke Fransson och är förlovad med Linda sedan 2010. Eller vi har varit ihop sedan 2010 och förlovad sedan 2011 på midsommardagen. Kan man få se ringen? Mm. Åh, hej. Vad snygg den är. Mm, jättefin och så står det våra namn i. Vad är det bästa med Lars-Åke? Det är att han är så romantisk. Att jag får blommor och, det, och sånt behöver jag. Jag menar alltså att romantik, det vill man ju ha.